Hej allesammans och välkomna till min YouTube-kanal allesammans. Haha, vi kör om. Hej allesammans och välkomna till min YouTube-kanal. Mitt namn är Ricky Ralph. Och jag ska väl berätta varför jag inte gjort några videos på dag. Ge tumme upp till denna video och dela. Visa kärlek. Nu kör vi. Varför jag inte lagt upp några videos på den här YouTube-kanalen på ett tag på grund av att det finns lite skäl. Jag blev trött, jag har inte haft lust, jag har haft slut på idéer och jag har inte haft något internet. Eller, alltså på mitt bredband. Men har du inte haft internet, Ralf? Varför har du inte betalat för? Jag hade inte råd, jag hade andra utgifter och så glömde jag faktiskt bort att betala en räkning. Hur kan du glömma bort att betala den räkningen? Får jag fråga? Det var väl att jag tänkte inte på det, för jag trodde jag hade betalat det, så jag sket i betalaren. Så blev det som det blev. Du fan dum i huvudet. I alla fall, skitsamma. Nu ska det bli ändringar på det i alla fall. Så jag ska i alla fall göra mina videos när jag kan och så. Jag måste bara hitta tiden och måste hitta inspiration helt enkelt. Nej men... Hype. Men jag ville bara också se att jag har haft så mycket att göra med jobbet. Jag jobbar som lokalvårdare, om ni inte, som ni kanske inte vet om det. Men nu vet ni att jag jobbar som lokalvårdare. Jag städar biografer, städar kontor och jag grillar kött. Nej, jag grillar inte kött. Jag tyckte det var bara lite kul, okej? Okay? Gillar inte ni kött? Jag älskar kött, men ja, skitsamma. Det har ingenting med det här att göra. Men jag insåg att folk saknar lite videos på min YouTube-kanal. Men det ska jag ska försöka få ut lite bättre videos. Och ni, och jag har fått höra också på min Snapchat att folk saknar lite vloggar. Vloggar kommer den 28 juli så kommer det en vlogg. Då reser jag ner till Göteborg och ska träffa två av mina nya Snap-vänner som jag har på Snapchat, som jag lärde känna via Facebook, därifrån till Snapchat. Och de är jätteunderbara, de här två. Så att jag säger inte deras namn, jag nämner inte deras namn eller någonting. Men ni kommer få se dem i min vlogg helt enkelt. Och så får vi se vad vi ska göra i Göteborg, för jag vet inte vad man kan göra i Göteborg. Jo, självklart Liseberg. Men ändå så, Liseberg, det är typ det första jag vet att vi kanske kommer göra. Sen tror jag väl käka på Donken. Nej, kanske inte käka på Donken då, men alltså någonting nytt, någon lite restaurang eller pizza eller whatever vad det blir. Ni får se. Jag kollade på den här kameran som jag nämnt till er att jag skulle köpa förra månaden, men det blev inte av för jag hade utgifter som tog koll på mig. Så den här månaden har jag faktiskt råd att köpa den här kameran, har jag märkt. Men problemet är att alla butiker så är det utsåld, eller det finns inte ens på lager. Och denna lag det finns det enda i Göteborg. Sen finns den också i Umeå. Där är den. Och jag vet inte riktigt om jag kan köpa den därifrån. Och då står det att den kan ju fraktas hit till Stockholm, alltså till Coop här nere, och jag kan hämta ut den. Och det tar typ 2-3 arbetsdagar förhoppningsvis. Det beror på hur snabbt jag vill ha den. Men det står 2-3 arbetsdagar. Och problemet är, jag måste ha den där kameran för att kunna filma när jag är där. Eller så skiter jag och filmar när jag åker ner till Göteborg och filma när jag köpt kameran där i Göteborg istället. Jag vet inte, men skitsamma. Så det jag vill komma fram till är att jag ber mycket om ursäkt att jag inte har lagt upp några videos. Ska bli ändring på det, men jag kan inte lova att det kommer bli varje gång. Och ni som gillar gaming videos, det kommer också komma. Jag ska ju spela klart den här serien nu. Vad heter den? Fuck! Outlast 2 ska vi spela klart. Sen har ju fysiska gratisspel nu på PlayStation Plus. Plus. Och jag kommer också köra Until Dawn. Den kommer vi köra också, för att jag har sett alla andra göra det, så tänker jag, men jag är lite efter. Så då tänkte jag bara att vi ska också köra en liten serievariant på den på min kanal, om ni skulle vilja se det. Kommentera jättegärna om ni vill se det. Nissan är gamers. Sen kommer det också hända att jag kommer starta en tvillingkanal också på min YouTube-kanal. Och jag vet inte när det kommer vara. Men vi får se helt enkelt. Det kommer ske kanske i augusti månad. Kommer en tvillingkanal. Och om ni undrar, om ni tror att jag kommer sluta med min kanal. Nej, nej. Jag kommer ha den här kanalen, den andra kanalen, med en kompis. Vi har snackat ihop lite och vi har funderat att vi ska skapa en gemensam kanal tillsammans. Där vi kommer göra stort sett allt möjligt. Men om ni följer mig på Snapchat, Instagram, så kan ni få en liten hint på vad det kommer typ vara för grejer vi kommer göra på den kanalen. Dock så vet vi inte vad vi har för namnförslag på vår kanal. Men om ni har någonting där ni vill ge namnförslag till vår nya kanal, där vi kommer göra det gemensamt, han och jag, så kan ni jättegärna kommentera också. Det är väl inte så mycket mer än så. Så svårt var det inte att göra en video alls, eller hur? Men i alla fall, jag hoppas ni haft en bra dag. Men jag hoppas ni får det görbra nu då. Och så ses vi. Och om ni vill ha min Snapchat så kommer det finnas här. Kommer det finnas här? Woo! Kommer det finnas min Snapchat-kod här.
Så scanna den, så kan ni ta en del utav mig, lite i min vardag. Så ni får se där jag kommer att typ vlogga lite på min Snapchat och lägga upp lite bilder och lite you name it sådär. Hoppas ni får en bra dag, eller trevlig kväll, rättare sagt, eller hur? Mycket klockan. Snart i alla fall kväll, klockan är snart 18:00, så hoppas ni får i alla fall en trevlig kväll och njut av vädret. Inte för att jag har gjort det just nu, för jag har varit inne och spelat in den här videon till er. Och ja, så ses vi nästa gång. Fredag nästa vecka. Hej då! Hej då, puss och kram, älskar er.